Hej bloggen, jag är inte ledig, jag har inte varit ledig på hela veckan faktiskt sen vi kom hem. Så idag är det fredag och idag känner jag mig faktiskt lite trött. Idag skulle jag vilja ha en ledig dag och sitta och klistra in foton i album och jag skulle vilja ställa min lägenhet och ja, ni vet, sånt man vill göra när man är ledig. Men det får jag göra på måndag. Det blir bra också. Och just nu sitter jag här på morgonen och har läst min bibel och äter min gröt. Och sen ska jag iväg om 2 minuter. Så att hej då bloggen.